ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ይኸመይ ጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. أنا حكم صلاح الدين مسحونا سيم كنت كل جزء نمسكم نزبلت أمعال تزبلت أقل بالبرنامج حزنا هنا نسينا زلنا. Det är broder Saladi med broder Sem med det dagliga ordet. لو من الكافولات قال أمانو تراي أي تفرحوا زبلي. Och dagens ord det är tro endast, frukta inte. مصحف قدوس ماريكوس معرف حمشتت أصلا شدشتن كم زبل يسوس كأ أززربازي كزاربو مسمعه أتي مراحي بيت صلوت أي تفرح أمن دابلو. I Markus evangeliet kapitel 5 vers 36 står det: Men Jesus fäste sig inte vid deras ord utan sade till föreståndaren: Var inte rädd, bara tro. ريهم إذا سب أيزي نقالوا فوصلوا نقيتنا يسكوسوس حق زميلي متيو. Den här mannen hade kommit till Herren Jesus för att hans dotter hade dött. بقى أمينوس لازم تسوي تامس أخي جميل. Och hon var sjuk men när han trodde på Herren så Jesus började gå med honom. معناته ويتا أفتزا أمنا له راح ينقصاص. För Herren vandrar endast där vi tror på honom. أمن قدقن كاب أمنت زودلو كال سب متيو. Men på vägen så kom det en annan person som skulle få ner honom från tro. بقى أنا قويتا أيتدكم وقال كام ويتا علوم. Hon sa till honom: Gör inte Herren trött, din dotter har dött. قويتا بزي أمنت مسؤول خير كم زي كأس لازفلت. Eftersom Herren visste att han inte kunde gå med honom om han inte hade tro. كم زي بالتقال يسوس كأ زربازي كزاربو مسمعه نتم راح بيت صلوت أي تفرح أمن دابلو. Och då står det i versen: Men Jesus fäste sig inte vid deras ord utan sade till föreståndaren: Var inte rädd, bara tro. እግዚአብሔር አምላክ በንብዓትና በህይወትና ይሰርሕን Gud jobbar inte av våra tårar. ማለት በነገራት ተጨኝቅና ስለዝነባዕና ይኮነን አምላክ ይሰርሕ Gud arbetar inte när vi är stressade och gråter i tårar bara. ንአምላክ ኣብ ህይወትና ዘስርሖን ዘስምሮን እምነት እዩ Det som får Gud arbeta i våra liv och jobba, det är vår tro. ስለዚ ፍርሒ ኣብ ዘለዎ እምነት የለን እምነት ኣብ ዘለዎ ፍርሒ የለን Så där fruktan finns så finns det inte tro, och där tron finns så finns det inte fruktan. ስለምንም ነገር ኣብ ህይወትኩም እመኑ ጥራይ ዳ እምበር ስለምንም ነገር ኣብ ህይወትኩም ኣይትፍርሑን ኣይትስጉኡን Så i allt ni gör i era liv, frukta inte, bara tro. ብዝፈራሕኩም መጠን ሰይጣን ክጻወት ይብይወትኩም Med det mått ni fruktar så kommer Satan leka med era liv. ብዝኣመንኩም መጠን ኣምላክ ክሰርሕ ይብይወትኩም Och med det mått ni tror så kommer Gud arbeta i era liv. ምእማንና ንኣምላክ ይደስምሮ Vår tro gör att Gud arbetar. ምፍራሕና ኸኣ ንሰይጣን ይደስምሮ Och rädslan gör att Satan arbetar i våra liv. ፍርሕስ ንሰይጣን ተዛዓበየ ሓይሊ ብህይወትና ዝጥቀመሉ እዩ Rädsla är en av de största verk som fienden använder i våra liv. እምነት ከዓ ንእግዚአብሔር ደስምሐሉ Och tron gör att Gud arbetar mest i våra liv. መጽሐፍ ቅዱስ ዕብራውያን 11:6 I Hebreerbrevet kapitel 11 vers 6. ብዘይ እምነት ግና ንኣምላኽ ከስምርዎ ኣይከኣልን እዩ እቲ ናብ ኣምላኽ ክመጽእ ዝደሊ ንሱ ከም ዘሎ ነቶም ዝደልይዎ ዓስበ ከም ዝህቦምን ከኣምን ይግቦ እዩ Det står: Utan tro är det omöjligt att behaga Gud. För den som kommer till Gud måste tro att han finns och att han lönar dem som söker honom. ሪኹም ብዘይ እምነት ስነ ኣምላኽስ ኣብ ዝደለናይ ነገር ከነስምሮ ይንኽእልን ኢና Så här ser vi, utan tro är det omöjligt att behaga Gud. ስለዚ ሓዳርኩም ጽቡቕ ኣይከይድን ኣሎ Så om er äktenskap inte går väl, መታን ኣምላኽ ክሰርሕ ኣብቲ ቤት እመኑ እምበር ከይትፈርሑ så om ni vill att Gud ska arbeta i det äktenskapet, tro endast, frukta inte. ደቅኹም ብሕማቕ መንገዲ ኸዱ ኣለዉ Om era barn vandrar på fel väg, ሕጂ እውን መታን ንኣምላኽ ከተስምርዎ ከተስርሕዎ ኣብ ልዕሊ ደቅኹም እመኑ እምበር ስሊኦም ኣይትፍርሑ så nu för att ni ska kunna göra att Guds verk ska ske över deras liv, tro endast, frukta inte. ዘይጽቡቕ ናይ ጥዕና ነገር ይስምዐኩም ኣሎ Känner ni av symptomer av sjukdom som ni inte vill ha, ሕጂ እውን ግዲ ይብልኩም ከይትፈርሑ እመኑ ጥራሕ så var inte oroliga och frukta inte, tro endast nu här också. ጥዕናኹም ኩሉ ሙሉእ ምዃኑ እመኑ Lita på att er hälsa är fullkomlig. ደቅኹም ብኽብሪ ከም ዝመላለሱ እመኑ Lita på att era barn kommer vandra i härligheten. ሓዳርኩም ብኽብሪ ከም ዝቕጽል እመኑ Lita på att er äktenskap kommer fortsätta i härligheten. ብቁጠባ ብዙሕ ትሽገሩ ኣለኹም Ni som går igenom strid ekonomiskt, ናብ ዘይድላ ሓደጋ ከይተኣትዉ ከይትፈርሑ var inte rädda för att ni ska gå på något område. ኖ ብጸጋ ኣምላኽ ንብዙሓት ከም ትተርፉ እመኑ Lita på genom Guds nåd ni kommer räcka för många. እምነት ክሳዕ ዘሎ እግዚኣብሔር ኣብ ህይወትኩም ብሓይሊ ክትርእይዎ እዮም Så länge det finns tro i era liv så kommer ni få se Guds handverk över era liv. ንኣምላኽ ኣብ ዝኣመንኩሞ ጉዳይ ክትርእይዎ ኢኹም I allt det ni litar Herren i era liv så kommer ni få se honom där. ንሰይጣን ድማ ኣብ ዝፈራሕኩሞ ጉዳይ ክትርእይዎ ኢኹም Och ni kommer få se Satan i allt det där ni fruktar. ስለዚ ዘይፈራሕኩምሎም ጉዳይ ኣምላኽ ይዝረኣየሉ
Så i alla platser som ni inte fruktar så kommer ni få se Guds hand där. ዘይኣመንኩም ሎም ጉዳይ ድማ ኣሰራርሓ ናይ ጸልማት እዩ ዝገድም Men i där ni inte har tro i så kommer ni få se mörkrets makter härska där. ስለዚ ኣጆኹም ኣይትፍርሑ Så var inte oroliga, frukta inte. እግዚአብሔር መሳኹምን ኣባኹምን እዩ Och det Herren Gud är med er och han är med. ኩሉ ነገራት ከቕንዐኩም እዩ Och i allt det nya det kommer gå väl för er. ንፍርሒ ማዕጾ ከይትኸፍቱ Öppna inte dörren för fruktan. ኣምላኽ ሰማይ ይባርኩም Himmels Gud må han välsigna er. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.